12 och 17. Exakt samma. Den här bilden vi ska titta. Bilden visar läget av en luftballong, en dykare och en ubåt. Vilket avstånd svarar mot 200? Har vi 200 där? Subtraherar med negativ 200. Vi ska kolla på den nu. Det här är A. Vi ska kolla den här nu från luftballongen till ubåten. Där. Det är den som vi tittar. Avståndet mellan luftballongen och ubåten. Vad blir det då? I B, där har vi 200. Subtraherar med negativ 200. Så har vi båda är negativ, så har vi 200. 200. Addera med 200 istället. Så har vi 400 meter. Så avståndet mellan luftballongen till 0 är 0. Från 0 till ubåten är 200 också. Så blir det 400 meter.